Vem är det? Tack. Kan du säga Samomalo? Kan du säga Muvu? Muvu. Där är du. Där är du. Där är du. Kan du peka? Kan du vinka till dig själv? Bravo! Igen. Juhu! Det är dag. Roligt, va? Kolla vad rolig du är. Oj, tack. Det är bra. Har du varit på stranden idag? Du har varit på stranden? Tandet. Nu? Men det är mörkt, det är kväll nu snart. Det är på dagen när det är sol. Då går vi på stranden när det är sol. Pappa gör en frissa. Pappa gör en frisyr. Så. Och det. Det är du. Där är du. Är det roligt, va? Är det roligt? Ska vi kolla?